Ersättaren Ola Nilsson har bara gjort 12 matcher och snittet strax under 88% skräms inte direkt. Plötsligt stod han i ett pulserande måste-derby mot Hammarby på Hovet. Som AIK, betydligt mer matchvana just nu, inledde piggast. Hammarby utan match i benen på 3 veckor hängde inte med i AIKs klapp-klapp. Anders Gossi avslutade. Ola Nilsson höll tätt i 10 minuter. Aningen passivt lät han sedan Stefan Björk kvittera. Det känns som det var evigheter sen sist, men derbyt hade just då allt vad Stockholmshockeyn saknat så länge. Och AIK fortsatte före. 2-1 kom direkt efter paus. Fredrik Eriksson helt solo med rappt avslut. Det var tur att det fungerade framåt för AIK, för bakåt var det inget vidare. Nilsson schabblade igen till ny kvittering. Det blev ett överspel, han försöker skjuta direkt. Får inte träff på den. Alltså, ja, så går det ner någonstans i hörnan och han skjuter till den en gång till. Och där är jag, stor som jag är. Han kunde andas ut 3 minuter senare när Alexander Simonsson föste in 3-2 för AIK. Slutperioden blev en pers. Nilsson darrade men spikade faktiskt igen. Ett speedat derby slutade 4-2 i tom kasse. Nilsson hyllades som hjälte. Det är rätt match att komma in i. Man har ju liksom, man kan ju bara vinna en sån här match. Det var kul. Det var väldigt kul.